Börja va? Ja. Ja, som vanligt streaming då, så vi tänker på vad vi säger då. Det är som vanligt. Då har jag två orienteringar att dra idag, både för första grupp och andra grupperna. Divisionerna är alltså separerade idag. Så att första grupperna startar Jokkmokk och andra gruppen startar Vidsel. Vi ska göra två skjutvarv med högeringång och respektive vänsteringång. Och de här känner vi igen från Stellan Hilmebys skjutvarv på Gudautamålen. Och så körde vi en kvälls i mörker på Anapa när vi sköt på eldar. Så det här varvet, det är en tolkning av det här, förutom att vi startar på två olika baser. Och det är bas 90-systemen då, Jokkmokk och Vidsel. Och sen så alla kommer att landa kortbana Jokkmokk och kortbana Vidsel. Bara att hemmabasen är olika från båda grupperna. Så orienteringen pågår samtidigt. Det är alltså samtidigt som någon startar Jokkmokk så startar man Vidsel. Så jag ska gå igenom första orienteringen här. Så ska vi se om det var något. Mer. Ja, vi har lite svårigheter här också då. Det är ju att det är mycket trafik. Det kommer mycket rörelser i varven utan tidhållning idag då. Och sen så har vi lite svårigheter på Jokkmokk-basen. Den är ganska ojämn i taxinätet. Men den DCS-grejen kan vi inte göra så mycket åt. Men vi får vara taxa försiktigt där. Jag kommer till det sen. Så jag börjar. En sak till. Jag tänkte att vi ska titta på några två TacView-snuttar också. Innan så har vi tid för lite frågor sen också. Och vi har planerat serverstart 2020 cirka. Då har vi divisionernas grupp 1, startar Jokkmokk, bana Helge. Efter start styr vänster, kurs mot B6. Det är alltså huvudbana Helge. Och för flankanfall med högeringång mot M9. Och man upprepar sen att man skiftar manuellt till B6. Ser ni min pekare? Den är här uppe. Och så repeterar man då till M9 och så kör man det 2-4 varv. Och vid avslut, då ska man alltså flyga mot Vidsel kurs. Eller då stiger man till 1000 meter efter att man har skjutit på M9 och sätter kurs mot Vidsel för att landa kortbana där och justera bränsle och vapen. När man har gjort det gör vi alltså på taxinätet. Jag kommer till varför sen. Då ställer man upp med grupp och startar bana Helge 11. Vänstersväng mot B1. Här borta. Och sen så går man in i varvet. För flankanfall med vänsteringång. Likaså där. 2-4 varv och där skiftar man manuellt. Efter man har skjutit mot M5 så skiftar man manuellt till B1. Så kör ni ett varv till. Där. Sen när Jokkmokk-gänget är klara med sitt vänstervarv. Då är det samma rutin där. Att vi stiger till 1000 meter efter att vi har skjutit på M5. Och då sätter vi kurs mot hemmabasen som är 9069 i Jokkmokk igen. Och där ska Jokkmokk-gänget då landa Bertil 33. Kortbana Bertil 33. Och taxi till parkering och kupé. Då har vi orienteringen för andra grupperna. Röd 5. Röd, blå, gul 5. Och ni startar då Vidsel. Bana Helge 11. Efter start så styr ni vänster mot B1. För flankanfall med vänsteringång mot M5. Ni upprepar
Det är 2 till 4 varv genom att manuellt skifta till B1 igen. Och när ni bedömer att ni är klara där, då är det samma rutin där vid avslut. Efter sista skottet steg med gruppen 1000 meter och kurs mot Jokkmokk 9069. Och där ska ni landa Bertil 33, kortbana. Justera bränsle, ladda vapen. Sen när ni är klara där så ställer ni upp med grupp på bana Helge 14. Och vänstersväng kurs mot B6, den är här uppe. Det är en lång samlingssväng då på båda banorna här. Och där är flankanfall för högeringång mot M9. Och där upprepar man då i 2 till 4 varv genom att skifta mellan först B6 och sen kör ni vidare navigeringen mot M9. När ni har kört 2 till 4 varv där, då är det samma rutin för er där att då efter M9 så stiger med gruppen till 1000 meter. Den är här. 1000 meter också och kurs mot er hemmabas då, som är 9062 Vidsel. Och där ska ni landa kortbana David 30 och sen taxi till parkering och kupé. Så ni ser här att det kommer alltså vara många grupper i varvet här. När första gruppen går ur så ligger det folk, kanske ligger det grupper här och skjuter. Så att det är därför ni måste passera på 1000 meter här. Nästa. Här har vi då taxirutiner på Jokkmokk. Det är här då när vi startar här sen så kommer det att komma trafik som ska landa bana Bertil här. Därför är det viktigt att ni som startar upp för att köra höger varvet att ni startar Helge 14 och vänstersväng. Det är ju ingen vind på servern idag heller då. Så att när ni har landat på kortbana Bertil 33 här. Så bromsa eller reversera ner till 100 km i timmen. Ni stannar inte här. För ni har flygplan bakom er. Så att rulla av strax under 100 km. Och var försiktig för det är ganska smalt och ojämnt på taxivägen runt här. Och som ni ser, röd och blå, så står ju utgångsgrupperare i framom här. Så det är bra om ni gör eran klargöring här ifall att någon spånar in så att ingen spånar in på er här om någon havererar eller så. Och sen så går ni ut på ställer ni upp på bana Helge 14. Ja, starta och styr mot B6. Förskjut varv med höger ingång. Taxirutinen på Vidsel är följande då. Start bana Helge 11 och landning kortbana David 30. Reglerna är samma här. Efter landning på kortbana David 30. Den ligger nästan parallellt med huvudbanan där. Då bromsar ni till 100 km och ni stannar inte här utan ni fortsätter här och gör en klargöring här borta. Du justerar bränsle och arak och sen ställer ni upp bana Helge 11 och startar mot skjutvarv för vänsteringång B1 M5. Den här basen är mycket jämnare och finare så vi hoppas att det blir en DCS-uppdatering på Jokkmokk så småningom. Men så. Här har vi lite exempel på grupperingar i skjutvarvet. Det här känner vi igen från Gdautavarvet och Anapa-varvet när vi har kört Stellans skjutvarv där. Så då kommer man här från Vidsel i också köra anfall med vänster ingång. Förslagsvis flank vänster. Det tvåan ligger rätt från början i varvet. Och till B4 här. Där kommer gruppchefen att accelerera till fullgas. Och fullgas utan EBK då. Och sen på avstånd 15 så kommer han göra en utsväng med gruppen. Och då ska långflank höger vara klar. Så den bör påbörjas efter B4 här. Då börjar det taktiska momentet. Utsväng 15 grader, upptag på avstånd 8 eller 10. Och inrollning ner mot M5. Och er gruppchef kommer att försvinna
han kommer att släppa av gasen här borta någonstans. Så honom kommer ni att finna till vänster och är på väg mot B1. Så det här vi ska träna på idag, att samla på både efter start och i varvet här. Att hitta efter inrollningen direkt säkra och ta vänster och försöka följa er grupp. Sen har vi, ska vi försöka vara samlade här någonstans. Så det ska vara en trevlig och lugn förbandsflygning här. Man bara fokuserar på sin plats och sin uppgift på M5. Men man har ju hela den här sträckan på sig att komma rätt. Efter några timmar i det här så brukar det bli här någonstans. Att man, men det kan vara tekniska problem och så vidare. Och det här är ju likadant då i högervarvet. Då ska vi se, ni ser på pejlarna här, det här är ju Jokkmokk då, så då blir det ju en lång vänstersväng upp här mot B6. Och här flyger vi då i flank höger, tvåan ligger rätt här. Och likadant bort till B8 här som är accelerationspunkten. Här börjar trean och fyran flytta över sig, ligga rätt, och långflank vänster ska vara klar vid avstånd 15 där utsvängen kommer. Är man skicklig på det här så kan man ta den då, men jag tror det känns nog bra för gruppchefen att, han, att det här händer här efter någonstans. Och så är det upp, vänster ut sväng på avstånd 15, upptag 8-10 km. Och gruppchefen rullar ner mot målet och sen siktar ni mot M9 här på ert mål. Vi ska titta på målen också. Sen försvinner han ut till höger på väg bort mot B6 igen som är utflygningspunkten. Han släpper av här någonstans till Mach 055 då, som är marschfarten i varvet. Så, och så samlar man på den här sträckan bort här igen och repeterar alltihopa. Så jag kommer att visa en TacView-film nu där då kommer vi in. Det är ett skjutvarv med vänsteringång då, så det är det här varvet som visas. Då ser det ut så här. Här har man precis, ser ni det här nu? Oh, ni som inte har varit med förut. Det här har man precis fixat sin långflank höger. På avstånd 15. Här tar gruppchefen upp med 2-3G. Alla rullar in. Här släpper man och siktar in på sitt egna mål. Då gruppchefen försvinner bort mot vänster. Och här borta kan man finna honom. Här ser ni att gruppen har redan börjat samla här. Men här är en ganska stark grupp med många timmar. Och då ser det ut så här. Så det är det här vi ska träna på. Vi får se om det här blir rätt bra. Måste jag göra så. Och då. Varför blev det så här nu då? Så. Här så ska vi visa inifrån hur det ser ut från plan nummer 4 i gruppen. Vi kommer in på samma ställe. Den långflanken är klar. Utsvängen har börjat nu. Målet är här borta. Det är zon 1 här nu i utsvängen. Och kommer. Nu ska jag se här. Där kommer upptaget. Alla följer med upp i gruppchefen. Här håller man in. Och här nu finner förarna sitt egna mål. Och rätar upp siktar individuellt och skjuter. Säkrar. Och sen switchar tillbaka till nav då.
Det här är ju, om man tränar den några gånger så ett antal timmar så då kan det se ut så här. Varför kan jag inte? Aha. Så. Aha. Så då ska vi titta på hur målen ser ut, och då har Lasse Scanfox varit ute och flugit den här sträckan och rekognoserat lite grann. Så det här är M5 skjutmålen här. Det stora tydliga mål. Målen kommer att spåna om och det kommer ryka säkert en del, men sikta då i röken. Gör momenten och så. Lasse, vill du nämna några ord om målen här? Ja, de är bildade, alltså ett anfallsfoto som Ale beställer. Va? Då tar man ett foto med dykvinkel på ungefär 7 grader och försöker efterlikna ett anfall. Så att man, att piloterna ser ungefär innan hur det ska se ut i målområdet. Och jag tog upp avstånd 10 och har tagit ett antal bilder mot målet. Och jag vet inte, den här bilden, jag tror att den ligger på avstånd 3 kilometer på M5. Och på M9 sen ligger den på avstånd 2 kilometer bilden mot målet. Och det är jättelätt att hitta målet, för att på M5 så ligger det en skogsridå bakom målet. Och det är väl synligt om man säger så. Och på M9 så ligger det en sjö bortom målet. Också väldigt lätt att hitta. Inga som helst problem. Och det här är alltså ett anfallsfoto. Om det hade varit ett skarpt mål så hade det varit här tidigare med ett högerfoto för att lokalisera målet. Och sen avståndsfoto för att ge underlag för attackanfall. Till och med lågfoto på höjd 50 meter också. Så att Alit får en bra uppfattning om hur målet ser ut. Va? Så det är bara till att beställa om ni vill göra en mission. Då fixar vi bilder åt er. Kan vi nämna något om navigeringen, Lasse? Nu har vi ju, det är ju terräng här nu som kan spöka för oss när vi ska samla. Ja, det är lätt terräng, för att det är inga problem att hålla låg höjd på i terrängen. Och många av de här punkterna som ni passerar, där står det en hamn vid en bil, va? Så att ni kan till och med göra en fixtagning på brytpunkterna. Och det är god sikt, inga som helst problem. Mm. Ja, var det allt? Ja. Så länge, tills vidare. Om inte någon har någon fråga. Vi tar frågan om en stund. Så här är flygplanen lastade. Gruppchefen får bestämma 2 eller 4 kapslar och bränslebehov. Så här är lastat med 4 kapslar och 105%. Kör man 2 kapslar eller ARAC-kapslar så då blir det lite mer precision i siktningen. Då. Ja, just det. Första brytaren här. Den ska stå i normalt skjutavstånd då. Och den andra ska stå på enkelskott neråt här. Och den vapen väljer den i attack. I upptaget så går vi upp i skede anfall. Och så när vi rullar ner mot målet så drar vi in pricken i SI-pricken på målet. Osäkrar. Skjuter. Sen säkrar vi. Och går ner i nav. Och manövrera bort. Vi tittar inte på träffen utan vi följer våran etta. Det är våran gruppchef. Det är också i träningen idag. Att ligga på vingen så gott det går. Så att vi håller ihop förbandet. Det blir lättare att samla då. Men. Det här är era förarkort här. Vi har gått igenom det mesta, men det här är koordinater om någon behöver. Och det så ser de ut i planet. Här det står höger och vänster ingång på vilken navigeringspunkt. Ja, frågor.
Vad ligger vi på med radio? Ja, bra ställan. Jag hade skrivit här. Här, norra varvet, kanal 2, alltså högra varvet här. Där Jokkmokk-gänget börjar ju här. Ni går skifta kanal 2 i efterstart. Vid södra varvet, kanal 1. Alltså vänsteringång, kanal 1. Högeringång, kanal 2. Jokkmokk 69 Adam, Vidsel 62 Adam. Någon mer fråga? Jag tänkte det här med sättet att sikta, det här med metkrokssystemet, att man, man drar siktet under målet och sen går man upp mot målet sakta. För då riskerar man inte att bunta, utan då kommer man rätt in mot målet. Om någon förstår vad jag menar. Nej. Någon mer fråga? Oj, jag fattar. Ja, vi fattar. Ja. Bra. Ja, då ska vi se om vi har fått någon som ser någon server eller? Eller vi kanske ska ta anmälningslistan och se hur den ser ut. Allt okej där med alla som... Jag tror inte det kommer in någon mer i alla fall. Då är vi... Är det någon som ser servern då? Ja, den är uppe. Ja, perfekt. Ja, då är det bara, och just det, varven tar ju som sagt 12 minuter, så vi behöver ha några minuter mellan grupperna. Och kommer ni fatt varandra, så gör en sväng ut, en lite vidare sväng eller något, och gör någon vinkel på något av benen så att ni får ut avstånden mellan. Ja, om ingen annan fråga, då är det nere i grupprummen, så kör vi. Hallå. Hallå. Röst idag. Då är vi alla här. Ja. Inga problem. Eller hur? Vi får se. Jag glömde ju säga en del. Det låter ju roligt. Nej. Nej, det är inte. Kanske något, om allt funkar som det ska. Det vi gör som alltid. Hoppar in i planen och tar Markström. Gör inställningen. Snygga knäblock du har gjort, Gallo. Tycker du verkligen det? Ground power is now on. Det är varm. Ja, så bra. Det är seriöst. Väldigt seriöst. Men det är sista gången. Är det där? Ser vi inte där med alla dem? Det blir det lite tid att starta upp. Det blir lite att hålla reda på. Jag glömde skriva ner kanalerna. Ja, men de kommer ju lite för sent, så det kunde du inte göra så mycket åt. Jag uppdaterade sista i natt, tror jag.
Jaså. Så illa kan det bli ibland. Så att, men jag var ändå tvungen att få ut något just så folk kan läsa på lite, tänkte jag. Ja. För... Ja, okej. Okay. Vi ser marknaden. Just det, stalkbas och allting glömde jag ju säga, men jag ska kolla. Ja. Just det. Nummer 4. Det är silver, va? Ja. Kollar du så du har rätt vapen på, det har du. Du har 4 ARAK där, va? Jag tittar, vänta. Jag brukar ha fel. Nej, jag tror att det är ju så buggigt i DCS nu med Mission Editor, så jag har fått kämpa för att få rätt last på dem. Kolla så att ni har rätt LS när ni laddar in stycken. Det blev fel hos mig. Mm. Den står på 66-30. Kanske nu. Och det har jag också. Va? Ja. B0. Ja, just det. Ja, jag fick rätt här. Jag har... Nej, vänta. LS 69. Eller vi ska slå in 69 90 69 startbasen, va? Ja. Jag lägger in 99 62 också. Då är videsel klar där på L2. Så, det får ni göra som ni vill. Och just som jag glömde det är ju alltså packt in och 9. Det här kanske du ska köra, Gallo. Du som är chef här. Mm, vadå? Målpunkterna av det här också. Det är ju B5 och... Ja, precis. Takt och 9 på B5 och B9. Ja, ni ser ju annars också i jag har laddat stålen. Så. Jag har inte laddat stålen. Jaha. Jag tror därför allting stämde då. Nu står det B0. Ja. Då var det. 90-69 på L1 och 99-62 på L2. Mm. Så du 99-69 på L2? 62. 99-62. Ja. Och då, vi kommer starta och starta övningen här och landa och stanna övningen här. Så våran L1 är ju Jokkmokk hela tiden då. Mm. Men vi kommer mellanlanda på Vidsel. Så det blir ju våran reservbas, kan man ju säga. Precis. Det är så jag har tänkt i alla fall. Sen folk, om man vill göra på ett annorlunda, om man bara vill jobba med en bas i taget, så får man ju göra det här såklart. Så man får välja. Man får bryta fast jag tycker det är ganska bra att man alltid lägger in en reserv. Det gör man väl på riktigt, antar jag. Mm. Jo, det tror jag. Då är jag klar. Ja, Silver också klar. One is all bra. Okay. Just det, QVQV4. Ja, jag ska inte gå förväg.
gruppen Victor 11, allmänna. 2, 3, 4. Gruppen Victor 11, möterstart, möterstart. Min FPS är rätt ganska dålig här. Ja. Men det är väl cola. Mm. Hoppas allt funkar nu bara med alla mål och... Det är för sig. Mm. Annars får vi improvisera. Mm. Jokkmokk, gruppen Victor 11, tack för att ställa upp på bana 14. Röd 4 klar. Gruppen Victor 11 bromsar in. 100%. 3, 2, 1 och släpp. Röd 3, 3, 2, 1, tapp. Victor 42 anmälan.
2, 3, 4. Och Victor 42 motorstånd. Gruppen Victor 11 går till kanal 2. Kanal 2. Röd 5. Röd 1 menar jag. Röd 1 anmäler. 2. 3. 4. Blå 1 anmälan. 2. 3. 4.
för röd 3 till röd 1. Röd 1. Jag var lite tidig med långflanken, men vi ligger väl kvar så. Ja, det blir straffpoäng. Rörigt, Sionet. Du tar. Gul 1, Ammaland. 2. 3. 4. Rödigt, höger, flank höger.
Gul 1 lång flank väster.
Röd 3 till röd. Röd 1. Fart. 06. Röd 4, röd 3 kommer in emellan på vägen. Ja, röd 3. Gruppen röd 1 förbered basväljare 6262. Röd 3 med.
Dör ett långflank vänster. Rödet från röd 3. Rödet. Fart. 0,57.
21, kanal Adam, kanal Adam. Victor 72, final, David 30.
Victor 72, det räcker med EVC, ni får inte bromsa någonting. Victor 78, final. Gruppen röd 1 gräver till. Gå till kanal Adam. Gruppen röd 1 gräver till kanal Adam. Gruppen Victor 11, anmälan. 2, 3, 4. Gruppen Victor 11, 4, Vig 30 km ut. Gå in för landning på bana David 30. Efter vänster.
Victor 72, gruppen Hammel, klara. Johan är klar. Tre klar. Fyra klar. Gruppen Victor 72 ställer upp. Bana 11. Blå 1 anmälan. Ja. Skepp. Bra. Och Vidsel, Victor 42. På väg in över plats. 4 klart. Rexon full gas. EBK kommer om 3 på 1. Gruppen Victor 11 svänger in på final på bana 30. Och Victor 42 med 4 på medvindens förlandning. Victor 15 finalen, vi ska klara bana David. Victor 18 finalen, vi ska klara. Victor 14 finalen, vi ska klara. Finallandningsklar. Victor 42, finallandningsklar. Victor 72, kanal 1, kanal 1.
Victor 43, final. Landning. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Thank you.
Röd 1, röd 3 klar. Fyra klar. Complete. Request refueling. Request Copy. Rearming. Copy. Refueling complete. Och Vidsel Victor 42 med 4 ställer upp. Rearming complete. Request rearming. Tre klar. Röd 4 klar. Och Victor 42 full gas.
3, 2, 1, zon 3. 3, 2, 1, zon 3. Gruppen Victor 11 ställer upp på bana 11. Victor 11 bromsar i 100%. 3, 2, 1 och släpp. Du har 3 full gas. 3, 2, 1, tapp. Gruppen Victor 11 går över till kanal 1. Kanal 1. Blå 1, anmäla. Två. Tre. Fyra. Röd 1, anmäla.
Röd 1 ska över till kanal Adam. Basvilla 69. Gruppen Victor 11 anmäler. Victor 11, 30 km ut, går in och plats, vänster varv och sen in på landning på bana 33. Victor 42 anmälan. 3. 4. Jokkmokk, Victor 42 med 4 på väg in, avstånd 12. Och Jokkmokk, Victor 42 med 4, går ut på medvinden för 11. Victor 11 går in på medvind på bana Bertil. Victor 42 landningsklar för bana 14 Jokk. Victor 43 landningsklar bana 14 Jokk. Victor 44 landningsklar Helge 14. Bra, Victor 46 landningsklar.
Viktor 11 svänger in bas in på bana 3-3. Viktor 11 så är ni på finalen på bana 3-3. Viktor 15, final Bertil 33. Viktor 46, lämna Helge 14. Viktor 18, final Bertil 33. Gulet sammellan. Trean. Och Jokkmokk Viktor 72 kommer in för landningbana 33, kort landning.
ordersalen direkt eller hur gör vi? Då hoppar du upp. Vi ska se om man kan prova att ladda här. Kommer Scanfox. Vad sa du? Den skandinaviska räven ska landa nu. Ja, det var lite skrämmande bana att landa på faktiskt. Diesel var ju, den var jättesläpp, den så... Ja. Upps. Vad hände? Det var ett plan bakom Scanfox som slår runt. Landar han här nu eller? Ja, han landade okej, men han kommer in lite snabbt mot Scanfox, ser det ut som. Vinst på märket där. Perfekt. Jaha, där brinner det sig. Ja, jag höll på att köra över banan alltså. Fick sladd på ett slutet. Ja. Och kommer man in i den här P8, då är det ju svårt att häva det. Här är det ju. Ja. Jag tror man kan ska bluffa. Landa utan hjul. Det är ingen bra. Ja, det är bra att han är ute i gräs. Ja, han kom nu. Han har fått ut hjulen av den. Ja. Han kommer nog loss. Jag fick inte heller vapen save på. Nej. Och av alltså jag har ju ställt om allting till var 999 av alla vapen överallt va, men det sparas alltså inte. Men du, jag vet vad det är, säger. Det är inte ditt fel. Det är inte ditt fel. Okej. Okay. Ja. Ja. Men så skönt. Det är mitt fel. Ja, men så bra, det tycker jag om att höra. Yes. Det är datorernas fel. Ja, det tycker jag. Det kan jag köpa fullständigt helt och hållet varje gång. Inga problem. Det är så här att det här är ju en 3 veckor gammal mall, tror jag. Det här är inte din sista mall. Ah, okej. Okay. För i och med att det var hotstart så hade jag plockat om och gjort i ordning allt i den mallen. Vad händer nu? Försvann jag? Oj. Vad händer? Vad konstigt. Det var Lars. Jag gjorde Lars. Var det någon som spanade in kanske? Ja, så var det. Det var där. Ja, just det. Visst var det fel värme nu. Nej. Jo. Nej. Jag tror vi stod i första, va? Nej. Jo. Står inte blå där vi stod nu? Vänta, kan ja, de andra hangarerna. Tror jag. Där, ja. Jag ska säga. Jag vet inte. Nej. Ja. Vi står. Nej, vi står där. Men vad konstigt. Kanske var något.
påverka vad som händer då. Det var jag som försökte spåna in. Måste ha stått någon på min plats. Ja, det var Lars då på din plats. Ja. Eller var det så? Jag tyckte min plats var tom. Ja, visst var den då. För du och jag stod ju bredvid varandra. Ja. Och du stod ju bak i värnet, eller hur? Ja. Vad konstigt. Nej. Ja. Ja, men du säger det var ju en gammal mall där, så var det därför. Ja. Men jag ska göra om alla mallar att det är unlimited av allt så det inte kan hända så här. Om Editon bråkar ur, så att säga. För jag litar inte alls på den längre, måste jag säga. Nej, ja, men jag hade lite grann. För jag hade ju lyskärre på den här innan. Och då, när jag skulle ladda om fjärde kärran till samma som de andra hade. Jag fick hålla på flera gånger, vet du. Fast jag bytte till Arak på den, så när jag stod kärran på servern sen, då var det ändå lys på den. Det var konstigt. Nu vet jag inte hur det funkar idag, men det hade jag fått ordning på, tror jag. Men... Är det några på nere på vidsen där jag ska lämna där? En kvar, tror jag. Jag kommer att kalla nere, va? Ja. Vad gjorde du, Pakistan? Du körde på mig. Vad gör du? Nej, det var jag som... Jag vet inte vad som hände. Vi parkerade så fint upp så den bara small det till. Jag tror vi tror vi vet vad som hände. Vi står ju där alla spånar in när vi startar. Ja. Men varför ska man spåna in? Man ska ju spåna ut. Fast det är ju slut. Men det jag hängde upp mig lite på. Ja. Vi ser, var det någon sist nere eller? Det var alla nere va? Eller har vi någon kvar? Eller? Det var en lång pass. Det var det. Vi sköt tre första och två. Vi sköt fem. Skott totalt. Ja, vi sköt väl sju då. Men Stellan svängde man verkligen mot sin stackars fyra. Va? När man åkte skjutvarv att man hade de två i innesväng. Ja.
Det kan det väl vara, ja. Det är ju därför att det är enklare för trean där att byta flanken att få. Ja, okay. Men det är, ja, men det är ju, nej, men vi hade ju inga sådana hänsyn. Nej. Det är ju upp till honom. Och dessutom skjutvar, jag låg ju på 200-300 meters höjd. Det finns ingen anledning att ligga lika trätopparna. Nej, det är skjutvar. Gjorde inte heller. Man brukar ligga på 200 meter ungefär och så kan man ju sjunka sen in mot målet, men då ligger man bra. Hade ni någon nytta utav målfotot? Det kanske det var lätt att hitta i alla fall. Ja, det var, jo, man visste vad man skulle leta efter direkt. Då syntes det jättebra. Ja. Nej, men det var ju så bra att veta att man kan leta efter vita fyrkanter så att säga. Ja, just det. Nej, men det var perfekt. Det tycker jag var jättebra. Jättebra. Om du gör något företag så kan du beställa foto av chefen för spaningsavdelningen. Ja, just det. Annan eventuellt går med på det beror på. Mm. Vi ser då. Mm. Vi ska väl köra en snabb utvärdering. Vi hittar ju lite fel här. Det verkar ju inte vara någon som kunde ladda om, va? Nej, just det. Men vi sköt tre och sen stack vi. Vi hade ju inte. Vi sköt ju fem totalt bara så att det spelar ingen roll. Ja, just det. Men vi kunde ladda om. Och vi laddade om. Ja. Det beror nog lite på var man står någonstans på den här, trodde vi, på taxivägarna. En grupp kan ladda om. Ah, ja. Ett flygplan tar 24 raketer och det fanns 100 per bas. Okej. Okay. Mm. Då kanske vi var först på Wiesel. Ja, vi ska se. Vi kan köra en snabb titt på det. Nu har inte jag någon sån här mark på min backview. Det är bara tråkigt vatten. Jag vill köra en snabb översikt och se hur det ser ut. Gallo. Reflektioner. Eller rödet. Det gick. Det första varvet, det översta varvet, det gick ju bra. Det fyra varv tog vi där. Så bra ut och vi de flesta träffade målen och så. Och sen kom vi till Wiesel och vi fick ju inga raketer där. Utan vi tog sen ett varv. Ett simulerat varv på det nedre målet, eller nedre slingan så att säga. Och sen så landar vi på Jokkmokk igen. Nej, jag har inte så mycket mer att säga. Det var ett trevligt uppdrag. Bra upplagt. Utmanande. Vad tycker ni andra i gruppen? Ja, det funkar bra. Ja, det var bra. På ammunitionen. Det var trevligt. Och bra ledning. Mm. Röd 5. Gruppen. Ja, vi startade ju Wiesel. Vi gjorde tre varv först. Ni var ju här. Ja, vi startade Wiesel. Vi gjorde tre varv. Och sen gick vi till Jokkmokk och då lyckades vi nog landa på bana C, tror jag. Smal, jäkla svårlandad bana ute i skogen. Den var svår att se. Så att jag tror att vi är tämligen övertygade, för jag såg när jag taxade sen att det måste vara den vi landade på. Men sen gick vi och så sköt vi väl två varv sen i nästa skjutvarv och så landade vi på Wiesel. Och den banan är ju mycket bredare, den kortbanan. Så det var mycket. Mycket enklare att både se och landa. Mm. Eller så, vet jag inte. Jag tyckte det är bra. Jag kan posta den här filen sen. Jag tänkte vi går igenom grupperna och ser om ni tycker så. Ja. Om det är någon annan i fem, röd 5 som har något även. Jag har en allmän grej sen bara på slutet. Fortsätt igenom. Blå 1 då, Siva.
Ja, nej, det var väl inga problem. Vi åkte runt och sköt enkelskott och sen så gjorde vi av på slutet mot första målet och sen bort till Witzel och blev lurade där då. Loading complete och så åkte vi och så flög vi ett varv och undrade alla varför det inte small. Förrän någon tittade efter under flygmaskinen och sa att det var ju tomt. Så de lyckades lura oss rejält där. Men vi åkte bara hem sen efter det. Men alltså det, för övrigt alltså det funkade väl bra det här tycker jag. Alla var med och det sköts och det träffades och det höll på så att inga problem tycker jag. Övriga i gruppen, kommentarer? Bra träning, bra att nöta. Få köra några varv och nöta. Precis. Så att, ja, men jag tyckte det var jättekul. Det var ju första svängen för mig också. Det var kul. MacDub, blå 5. Ja, nej, det kändes som en lagom utmanande övning. Gruppen flög bra, vi höll ihop snyggt. Gjorde väl 3 anfall första varvet tror jag. Landade blev som alla andra blåsta och upplevde samma sak som Sive när vi sköt, att det inte sa pang. Alla var jättebesvikna och ledsna förstås. Vi tog ett varv till mest bara för sakens skull. För att öva form där. Då kom det en grupp från höger. Plötsligt så vi avbröt det anfall och gick ut och upp och sen hem och landa. Och det stämmer som Stellan säger. Vid så det är klart mer bekväm att landa på än Jokkmokk just nu. Men det överlag så funkar det jättebra. Så det är en bra kväll. Var det några som var med första gången i din grupp? Eller? Nej. Nej, ingen första gången i min grupp. Det var nog bara Polly som första. Den här typen av övning var första gången för mig, men jag tyckte det var lärorikt. Den har vi kört många timmar i vi andra. Den är väldigt nyttig. Ja, den var kul. Mm. Ja, men ni klara där? Jajamän. Då är det gul 1 av Scanfox. Ja, vi hade en lugn och fin flygning. 3 varv på första och sen landade vi i Vidställ och fick naturligtvis fullt med raketer med oss. Upp igen och så 4 varv på M5. Och sen landade vi upp i Jokkmokk igen och det var inget speciellt tycker jag. Det fungerade allting. Mm. Är någon i gruppen som har något? Nej. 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 Det gick bra. Ja. Gul 5, Uno. Ja, det blir nog bättre att titta på taxi var vi har varit. Nej, men det började ju väldigt bra så att säga. Vi gjorde några anfall där och sen plötsligt så var det lite oordning i leden. Och vem som var först och sist och sånt när vi skulle till Jokkmokk då och landa. Men där kom vi ner och gjorde vi det då? Ja, vi tror det i alla fall. Jag tror inte det, men och sen blev det vilt. Två hade bara vad heter det? LS i fönstret och inga brytpunkter och vi provade med att rensa och skriva in och då försvann ju de här 6 och 7, 8 och 9 så att säga. Va? Och vi bytte ledare där också till någon som hade navigering. Men det hade den som hade navigering hade nog ingen navigering. Så att, det gick rätt. Men vi landade på Vitel till sist i alla fall i det hela. Och hade väldigt kul och var duktiga grabbar och hjälpsamma på alla sätt och vis. Men det kanske blir kul att se var vi har varit. Och varför vet jag inte. Nej, men när gruppen splittras så man ska försöka samla och alla ligger framför mig. Okej, du är först, gå mot dig och så samlar jag på dig och så vidare och sånt där va. För det fungerade inte bra efter anfall så att säga. Trots att det var lugna och fina anfall. Så gjorde inte det. Att hålla ihop. Och det var ju det som var målsättningen. Att hålla ihop eländet efter anfall.
Och jag var ju etta, så jag höll ju ihop. Men jag tyckte inte jag gjorde några våldsamma manöver. Utan det var problematiskt helt enkelt. Och när vi då är utspridda och någon framför där, okej, då samlar jag på dig. Vi får väl se var vi landar någonstans. Det finns vissa tveksamheter var vi har landat. Men vi har inte slagit ihjäl oss. Vi har utnyttjat flygtiden väldigt väl, om man säger så. Och vi sköt ett antal raketer i första varvet. Man behöver ju tinga det varvet. Ni andra i gruppen får bugga in här och säga vad ni upplevde. Ja, men det är en bra sammanfattning. Ja, så ja, det är kul. Ja, absolut. Absolut. Mm. Jag kan bara bekräfta vad som sades. Instämmer helt. Mm. Ja, jag glömde ju såklart att säga lite saker innan vi började. Just det här vanliga då, att man kollar så man har start- och landningsbasen där. För en del kärre står ju med take-off från ground. Så jag gjorde ju den tabben också, att jag glömde ladda stav. Jag gjorde all inställningar. Sen upptäckte jag också att jag inte hade laddat staven. Så då försvann ju allting. Så jag hade ju bara vanliga brytpunkter i första anfallet då. Så det var inte fix i luften och så. Så ringrostigt. Det som gjorde att vi kom ut i skogen, som jag tror i alla fall, var att vi matade in, eller vi landade på fel bas. Och sen matade vi in att vi startade från Jokkmokk när vi var i Vidsel. Och sen när vi skulle flyga till B6 därifrån, då kom vi ut i skogen istället för dit vi skulle. Så att när vi under upptaget så fanns det ingenting att skjuta på. Det var bara skog. Det går alltså i DCS, om man är helt borta, att ladda om cartridgen i luften 99 och göra hela jobbet, så kommer den tillbaka. Det går inte i verkligheten, men det går i DCS. Då får man tillbaka alltihopa. Precis som man gör på marken, så att säga. Det går faktiskt. Det är bara att ta ur den och sätta tillbaka den igen. Och så 99. Så får man. Mm. Hade du något ställe om... Jo, jag hade rent av... Det dök upp lite i våran grupp där. Så att det normala när man gör så här anfall, det är ju att andra roten, eller ja, att gruppen ska vara i långflank senast vid upptagning. Och det är ingenting som gruppchefen pratar om. Det är inget som vi sa till, utan... Och speciellt inte när man lägger trean på, så att han är fri, då är det upp till den rotechefen och se till att flytta på sig och lägga sig i långflank på vägen in. Det är inget som gruppchefen initierar när man gör anfall. Och det var så, det är lättare att lägga då den roten fritt så att trean kan byta när han vill. Det är lite knöligare om tvåan ska tränga sig in emellan gruppchefen och trean. Då känner man sig alltid lite trängd ibland som tvåa, för om inte trean flyttar på sig. Men det är normalt aldrig något prat här. Och det tycker jag vi ska lära oss, liksom, att är man trea eller i gruppen får man se till att fixa det. Alla har ju samma navigeringssystem, så att säga, vet vad man är. Det var det enda. Som du säger också, att man inte behöver ligga på skitlägst, utan man kan ligga på lite lagom höjd och flyga. Ja, exakt. Speciellt i sånt här skolvarv, att man ligger på några hundra meter snyggt och prydligt, liksom, så att ingen behöver hålla på och jobba. För det blir så jobbigt i längden att ligga och slicka marken. Det är liksom ingen mening med det. Det ger ingenting. Säger jag som passerar. Jag säkert hade hela kärnan full med kvistar. Ja, vi hade lite kul också, för jag steg ju till 1000 meter när vi hade skjutit. Och sen när vi började närma oss Jokkmokk då, 30 kilometer, så gick jag ner till 400 landningsvarvshöjd. Och då passerar vi ett brinnande mål 500 meter vid sidan om. Jaha. Det var lite kul. Så var det. Men det var ingen där och sköt då. Det bara brann. Ja, men det är ju faktiskt så att vi passerar ju dem. Jag ska se om jag har den där bilden här. Ser ni den här nu? Ja, just det. Så när vi passerar här, det blir ju kanske en samlingssväng här och sen ska de upp till Jokkmokk här, så att
Ja, då passerar man målet här uppe. Det var det vi gjorde. Mm. Ja, för det likadant när vi drog ner. Nej. Då gjorde vi en samlingssväng. Högersväng här, utgång från målet. Stigande. Och sen, så vi såg ju alla som gjorde upptag där. Ja. Där ute. Mm. Det är ju samma de andra målen som jag har gjort när vi skjuter i de två varven på Kakashuskartan. Mm. Det är bara det att där har vi hållit på så mycket så det vet man om. Att ligger man i norra varvet så får man passa sig lite grann. Mm. Jag tror det ställa något gudauta på din där. Det ligger där Jokkmokk ungefär tror jag. Ja just det. Ungefär. Båda varven är lite tätare kanske målen ja. Ligger. Mm. Ja, det är riktigt. Det lär man sig ju så små när man har kört varven ett antal gånger. Mm. Så lär man sig ju lite mera var de finns. Precis, det är många som kanske var med första gången och flög i grupp. Målsättningen idag det var ju att alla ska veta vad som händer och liksom vart man ska titta och allt så. Och även gruppcheferna var ju nya. Jag tyckte jag fick fundera lite grann för att hitta alltså, rätt. Jag kan säga så här, jag sketer och tittar på den där punkten. Jag tittar bara på Sivets flygmaskin och försökte hänga med. Mm. Precis. Det är gruppchefen som leder gruppen rätt nästan kan man ju säga va. Och sen får ju switcha ju. Sen när man har samlat så brukar ju i alla fall jag slå in. Jag brukar följa min gruppchef efter skottet. Och sen väntar jag med att fixa navigeringen tills jag har kontroll. Och då slår jag in B6 kanske då. Och sen, men då har man ju redan koll på sin gruppchef då. Eller sin rotechef. Mm. Eller det kanske går ett snabbare undermedvetet att man har det mappat. Men det är också ett sätt. Alla sitter med olika utrustning och flyger också. Plus att får man köra det några gånger då vet man ju vad man ska mappa på kontrollerna också. Så. Mm. Det var väl... Är det första gången som vi är tre divisioner plus en? Jag tror det är första gången vi går över. Men Falcon stack ju va? Han var aldrig med eller? Mm. Nej, han stack ju. Jag har. Okej. Okay. Mm. Vi har haft en tidigare där vi var plus en. Ja, har vi varit. Mm. Ja, okej. Okay. Mm. Ska vi bara fylla upp hela fjärden? Nästa torsdag då, om vi är färdiga med det här. Mm. Det var ju tänkt att jag skulle hålla nästa torsdag och då blir det ju en sån där övning som vi gjorde någon gång då och då, inte varje år, men där kustflottan la sig någonstans utanför Göteborg på natten. Och så gick vi på dem med skarpa lysbomber och kameror då. På torsdag ska vi skjuta. Men det kommer att ligga fartygsmål och vi kommer att gå med lysbomber. Lite kul. Det är inte becksvart när vi startar på torsdag, men man går västerut så att vi startar på våra tre baser där inne i Kiruna och Jokkmokk och Vidsel. Och så ligger målen någonstans utanför Bode. Och så landar vi på Bode hela gänget sen för att slippa långa hemflygen. Och då blir det med sån här SAVAK-funktion också. Alltså vi går mot en målpunkt och sen så kommer SAVAK att tala om var målet så småningom ligger. Det kan bli lite kul. Och de där nya bomberna tycker jag de... Ligger de rätt på fartygsmålen så lyser de upp jättebra. Ligger de fel så det kommer att ställa krav på lysbomfärgen. Så där du säger att du håller vecka 39 då, Stellan? Ja, då, just det. Nästa torsdag, ja. Mm. Det är väl 39, ja just det. Ja. Jo, för den är färdig så det ska vi kunna. Mm. Det kan vi ta, ja. I övrigt så får ni gärna hänga kvar och... titta eller prata i vårdersalen här. Det var vad jag hade att bjuda på ikväll. Så jag får tacka för alla som har deltagit. Mm, tack själv. Tack själv. Tack så mycket. Tack själv. Tack.